Nu ska vi titta på ett intressant experiment som handlar om överföring av kinetisk energi. Jag har i min hand här tre stycken studsbollar. De är fästa vid varandra med hjälp av en sån här stång. De kan lite röra på sig längs den här stången, men de kommer inte bort. Och sen har jag en fjärde studsboll, en liten, som jag kan placera överst här. Och den kan röra sig helt fritt. Så om jag fäller den röda bollen nu då bara, så studsar den, men definitivt inte till samma höjd som den släpptes. Vi ska se vad som händer när vi fäller det här systemet med studsbollar mot en slät yta. När vi släpper det här paketet med bollar mot bordsytan, så ser vi att den översta bollen flyger iväg med hög hastighet. När vi upprepar det här experimentet nu, så vill jag att ni ska fokusera på vad som händer med de här tre understa bollarna. Den röda bollen flyger förstås iväg, det behöver ni inte göra om. Men de understa bollarna flyger ingenstans. Vilket visar att det faktiskt är så att kinetisk energi från hela systemet koncentreras på den översta röda bollen, som då flyger iväg med hög hastighet. Kinetisk energin är proportionell mot massan. Och eftersom den röda bollen har väldigt liten massa, så får den i gengäld väldigt hög hastighet. När systemet av bollar, så kan man tänka sig att det fungerar som en modell för en supernova. En supernova är en kärna som exploderar när den kommer till slutskedet av sin livscykel. Och det som händer är att den här kärnan kollapsar under sin egen tyngd, så gravitationen drar ihop den så att allting trycks in mot centrum. Och när den når då, när den största delen av massan når centrum, så det där blir den väldigt kompakt, den bromsar och studsar tillbaka. Och då händer precis samma sak som här, det översta skiktet skjuts iväg med en väldigt hög hastighet. Kärnan exploderar, det vill säga det yttersta lagret kastas ut i rymden. Och det bildas ett gasmoln kring den här supermånovan som man då ser på väldigt långt avstånd.